Heyselstadion, Bryssel, Europacupfinal nummer 30, Juventus-Liverpool, mycket välkomna. Förutsättningarna är de bästa tänkbara, 20 grader varmt, en lätt vind, en välansad inbjudande grön gräsmatta och Europas två, åtminstone på pappret, intressantaste, roligaste, mest stjärnspäckade lag. Men alla ni som väntat på en festlig, härlig fotbollskväll, jag är ledsen, men mycket är redan spolierat. En publikskandal har förstört festen här i Heyselstadion. En och en halv timme före match började det pyra i åskådarleden. Och 45 minuter innan matchen skulle börja brakade det löst. Ett våldsamt slagsmål utbröt på Liverpools läktarsektion. Fruktansvärda scener. Folk slogs medvetslösa, rullade ner för stentrapporna. Slog sig fullständigt blodiga. Järnstänger, flaskor, alla lösa föremål som gick att få tag på användes. Poliserna, som i och för sig var varnade för vad som skulle kunna hända. Det är till och med så att det har följt med polis från England för att övervaka sina supporter. Stod ändå maktlösa och såg på när tusentals ligister gick lös på varandra. Blodiga, sönderslagna människor bars ut här. Och bärs ut fortfarande. Jag såg några dra kniv. En hel läktarsektion tömdes helt på folk. Och de svåra skadade bars ut i skytteltrafik av sjukvårdare. Staket revs ner. Kravallpolis försökte få ordning på supporterkriget. Genom att ta in hundar och hästar. Mitt i den hemska otäcka villervallan. Skadade chockade människor har vacklat omkring inne på själva fotbollsplanen. Som ett tag såg ut som en smärre sjukstuga. Nu har polis och sjukvårdare lyckats rensa där inne. Och det börjar se någorlunda normalt ut. Men vi har inte sett några fotbollsspelare nu. De har ju av förklarliga skäl inte kunnat ta sig in här på fotbollsplanen för att kunna mjuka upp, värma upp inför matchen. Och att det här blir försenat. Det är helt klart. Hur mycket försenat, det vet vi ännu inte. Ruskigt, ruggigt, hemskt, oerhört tragiskt för fotbollen och hela idrotten som snart inte har råd med fler skandaler av den här sorten. Kan någon människa förstå varför man åker från England? Betalar dyra pengar för resa och finalbiljetter bara för att förstöra hela nöjet för sig själv och för alla andra genom att börja slåss fullkomligt vildsint, hejdlöst. Dessvärre skulle det faktiskt förvåna mig om någon eller några blivit riktigt svårt skadade. Skadade för livet kanske i den här vendettan. Det var fruktansvärda scener de som utspelade. Det värsta jag sett. Sjukhusen rapporteras redan överfyllda av mer eller mindre svårt skadade åskådare. En katastrofal start på den här fotbollskvällen som vi alltså hoppats så mycket av. Här är Juventus läktarsektion där det ändå har varit förhållandevis lugnt. Men de rev också ner staketen och sprang över till den här sidan för att starta ytterligare ett krig i kriget. Men då lyckades, tack och lov, kravallpolisen sätta stopp för det. Men det är tusentals människor som har lämnat arenan redan. De flesta av dem, många av dem. Skadade. Många chockade. Jag såg många gånger kring och gråta. Skaka på huvudena. Många som inte vågar vara kvar helt enkelt. Och jag förstår dem. Hur ska någon våga i fortsättningen ta sig in på en sån här match och ställa sig på ståplatsläktaren för att se fotboll? När man inte vet om man ska hamna på sjukhus eller var man kommer att hamna. Man går verkligen till sådana här matcher numera. Med någon sorts skräck i sinnet. Och det är av någon anledning de engelska supportrarna som går före med exempellöst dåligt exempel. Här har ni de som har räddat en stor del av tillställningen ändå. De ridande kravallpoliserna. Åskådarna har visat respekt egentligen bara just för hästarna. Poliserna utan hästar stod mitt i spärrelden och kunde inte mycket göra.
Det är den här sektionen som har blivit rensad på folk, och det var här det stora slagsmålet var. Och det pågår fortfarande. Kravallungar. Ni ser att poliserna får jaga undan helt enkelt för att klara sig från de här ligisterna. Ja, poliserna är ju inte på långt när så många som åskådarna. Men det är på vippen att det måste vara så i fortsättningen. Hur det nu ska gå till att få 70 000 poliser till 70 000 åskådare. Att varje åskådare skulle ha var sin livvakt. Det är absurd. Och det är så trist och det är så tråkigt. Och jag förstår inte varför idrotten har lockat dessa ligister till sig. Och som sagt, var ska den riktiga idrottspubliken ta vägen? Ska det fortsättningen bli på det viset att man får utrymma läktarna och så får tv-reportrarna här och tv ta hand om matcherna och så är det tomt på läktaren? Det vore ju en oerhört tråkig konsekvens av det här. Men vad ska man göra? Publikinramningen betyder ju ändå mycket. Och där den uppför sig väl, publiken. Och det händer ju då och då fortfarande trots allt. Så sätter den ju en färg och fart på matcherna. Som vi naturligtvis skulle sakna. Om läktarna stod tomma. Ja, jag vet inte vad man ska ha för idéer och vilka lösningar som kan erbjudas. Men det här kan inte få fortsätta helt enkelt. Fortfarande inte skymten av några spelare. Matchen skulle ha börjat vid det här laget. Men det är istället krigets efterdyningar vi ser. Har ni papper och penna framför er och någon tidning med laguppställningar kanske, så kan ni pricka för det eventuella lag som kommer att dyka upp här. Liverpool ställer upp med Bruce Grobbelaar i målet, nummer 1. Fyrbackslinje med nummer 2, Phil Neal. 4, Mark Lawrenson. 6, Alan Hansen. Och 3, Jim Beglin. På mittfältet också 4 spelare. Nummer 5, Steve Nicol. Nummer 11, John Wark. Nummer 7, Kenny Dalglish. Och nummer 8, Ronnie Whelan. Och längst fram, den speciella målskytten nummer 9, Ian Rush. Och nummer 10, Paul Walsh. Men frågan är alltså om ni får se dem överhuvudtaget ikväll. Eller om detta är Europacup-finalen 1985. Låt oss hoppas att det så småningom blir match ändå. Juventus med nummer 1, Stefano Tacconi i målet. En fyrbackslinje nummer 2, Luciano Favero. 5, Sergio Brio. 6, Gaetano Scirea. 3, Antonio Cabrini. Ja, här har man alltså rensat upp. Det var här folk rullade ner medvetslösa och slog huvudet i stentrapporna på vägen ner. Det var här de ruggigaste, de ruskigaste, de hemskaste scenerna utspelade. Och det var här som jag in i kikare kunde se ett par knivslagsmål. Och folk som slog varandra med järnstänger. Ja, att man skulle behöva få uppleva det här också. Vi fortsätter med Juventus laguppställning. På mittfältet nummer 4, Massimo Bonini. Nummer 10, Michel Platini.
Nummer 8 Marco Tardelli och nummer 11 Zbigniew Boniek. Längst fram världsmästerskapens skyttekung nummer 9 Paolo Rossi och nummer 7 Massimo Briatki. Arrangemanget är redan 10 minuter försenat och det blir nog mer. Och det känns lite svårt att riktigt engagera sig i det som ska hända efter det som redan har hänt. Och vi som såg fram som sagt mot en verklig fotbollsfest. Juventus mot Liverpool, det låter ju någonting där. Drömfinal har det sagt. Det blev alltså en mardröm istället. Hela dagen har gått i fotbollens tecken här i Bryssel. Några smärre orosungar var det också nere i City tidigare idag. Då framförallt de engelska fotbollsfansen utmärkte sig genom att kasta flaskor och ölburkar uppifrån höga avsatser och rakt ner på folk som gick nedanför på gatorna. Denna diplomatins och byråkratins speciella huvudstad i Europa har bytt ansikte för en dag. Alla välskräddade byråkrater med dokumentportfölj i nypan, det verkar ju nästan som om det var deras visitkort, har gett plats för dessa flaggviftande, skrålande följen av fotbollssupporters. Och Bryssel kommer inte att hämta sig på några dagar efter den här chocken, den saken är klar. Hur de här supportarna orkar hålla på det här sättet, det är någonting jag inte förstår. Långa, dryga resor. Och sedan så är de igång ett dygn före matchen och laddar upp så att säga för det som ska hända. Och sen brakar det löst på det här sättet. Polisuppbådet var och är rekordartat, men det räckte inte alltså. Man var varnade. Det har ju hänt sånt här förr. För ett år sedan var Tottenhams supporterskara här i Bryssel och gick hårt fram. Men det var ju ändå ett intet mot det som har hänt här ikväll. Man har försökt på alla sätt att hålla supportrarna skilda åt. De som togs in med flyg från Italien och England landade på olika ställen så långt ifrån varandra som möjligt på flygplatsen. Och inför matchen så hade Brysselpolisen slussat in de italienska tifosis och de engelska fansen från olika uppsamlingsplatser. Det var som någon sa ungefär som en militärmanöver, men det var en manöver som gick fullständigt snett till slut ändå. Det blir dess bättre allt lugnare och lugnare. Det framgår också av dessa bilder. Man också kan se att en lätt bris drar fram över läktarna. Det är en skön försommarkväll. Det var de allra bästa förutsättningar för fotboll.